på dig. Hej, er det Ben? Hej, Ben. Hejsan. Where do you come from? Jeg kommer fra Afghanistan. Aha, fine. You like Sweden? Du tycker om Sverige? Ja. Du talar mycket bra svenska. Ja, tusen tack, du tror. Vad har du gjort? Vad har du gjort något fint här? Kan du visa mig någonting du har gjort? Ja, visa mig. Ja, varsågod. Det måste vi se. Ja, ja. Måste vi se vad du har gjort. Har du upp här? Ja, det är upp. Ja, och vi går på sen. Det måste vi se. Ja, ja. Tappa här, det här du håller till. Det är lite försiktigt, kom. Det är väldigt sport. Det är försiktigt? Ja, det är försiktigt. Varför försiktigt? Ja. Försiktigt, konst. Ja. Ja, sån är den. Ja, ja. Här du har jag. Ja, det är det. Ja, fantastiskt. Har du gjort allt det här? Ja, jag har gjort allt. Vad tycker du bäst om? Ja, det är det du hittar på bäst. Det bästa du har gjort. Bäst. Alla mina känslor, jag kan inte... Den där har jag den bästa, den tror jag. Du tror jag bästa. Den är skum. Vem är det? Vem är det? Det är en man från mitt land. Aha, det har den mannen. Chefen. Till Big Heath. Vad sa du? Han är chefen. Ja. Jag förstår. Ja, han gråter om krig. Han är trött på krig. Hans familj dör i krig. Ja, sån ja. Ja, han är nu väldigt ledsen. Jag tror det, jag förstår det. Ja, och så har vi hon som är... Hon också, hon väntar på barnen. Barnen kom inte från krigen. Hon förstår att hennes barn är död i krig. Hon också gråter. Blod gråter. Går det blod? Ja. Kan man gråta på? Ja. Det är så blod, ja. Det var fantastiskt. Vem är det här då? Det är också från krig kommer för hon bara en barn var och en kläder för hennes barn. Aha. Och kläder finns i blod. Ja, sån ja. Han också gråter. Okay. Han är grotesk. Vad är det du sa? På vilket sätt grotesk menar du? På vilket sätt? Äter han folk? Ja. Han spiser bara, okay. Det var skumt. Är det människokött eller? Det är blodens kläder, det är en kläder. Han äter människor för mig. Vad sa du? Nej. Han äter inte folk? Nej, inte. Det... Va? Det äter ingen folk. Ja, det är så. Tror hon äter folk? Äter folk? Nej, du tror... Ja, jag tror det, han äter inte folk. Nej, inte hon folk. Hon äter folk. Vad äter hon då? Vad äter hon? Hon äter som alla folk. Är du säker på det? Det ser inte sån ut. Ja, han tog inte riktigt på det där. Alla folk äter. Ja, men det finns kannibaler, vet du. Nej, jag vet inte. Ja, du vet inte. Okej, då är vi enig. Jag vet inte. Vad är det som sker här då? Vad gör han? Vad gör han då? Han har en tjej där. En kvinna uten hodet. Hon har ingen hodet. Har hon något på hodet? Ja. Det är borta. Från Krikland. Ja, men hon har ingen hodet, jo. Nej, han har en kram med barnen. Ja, men det var styggt, stygg man. Jag gjorde det i Valentine. Hjärtaltag. Ja, okej. Okay. Du får godta det. Men här har du alltså riktigt. Det är dig. Ja, det är min självporträtt. Ja, det är han. Ja, det var, du ser ut som Bruce Lee. Kan du karate? Få se, visa lite grann karate. Ja, det är jag. Okej. Nej. Va? Det är också i Arvika nyheter. Ja, det står jag. Ja, jag har sett det. Det är därför jag kom. Få se. Vad sker här, du? Vad har du hållit på med här? Det är också en målare, en konstnär. Är det en dröm för dig? Drömmer du om henne? Vad sa du? Om du har drömt om henne? Du älskar henne? Ja. Ja. Jag känner inte henne. Nej, inte heller. Det där har du något riktigt magisk. Det är en matta. Jaha, matta ja. Så du ber på? Ber du matta? Jag ber, men inte det matta. Nej. Den har den ängel. Det du tror är ängel. Vad heter han, sa du? Du tror är ängel. Ja, vad är det för något? Är det Satan? Det är ängel. Det är Satan, ja. Ja. Det har det vargen. Är det varje? Varje. Du tror är varje. Jag tror inte det. Det är varje. Jag tror det är en... Det är varje, ja. Det är varje. Ja. Vad är det här för någonting där? Det tror papagoja. Mm. Det är 2 papagoja där. 2? Ja. Ja, det är Leon. Leon, ja. Men där har du något. Är det dig? Det är en kvinna har kroppen... En kvinna alltså? Det är en kvinna. Vad fan, hur kan man säga det?
Men hon har ju en manlig kropp. Ja, inte kön alltså, tvekön. Ja, ja. Tvekön. Hon har ingen kön. Hon är inte, hon, ingen man och ingen kvinna. Nej, nej, det är kvinna, men har en manlig kropp. Ja, sån ja. Det finns många kvinnor som har många sportera som gymnastik. Ja, sån ja. Ja, sån ja. Men det har inte du. Du har manlig kropp, du har riktig kropp du. Du har en riktig bodybuilder. Riktig bodybuilder. Ta stå vid sidan av den så ska jag filma och slut. Så hållas. Håll helt, gå helt inte som så får jag precis den. Helt, ta på den där, ta på den. Sån ja. Ta, vad heter du sa du? En gång till. Puss. Jag heter Jan. Ja, vad är namnet? Jag heter Ali. Tack så mycket Ali. Thank you.